klart. Ett. Två. Kör. Ett du Moas heja mera. För två dom klara. Tredje entré och så bra. Som fjärde Danrin. Längre är fem ringar som det är en lyckepäll. Och var till mål för sju Odin Oko. Ett Moas heja mera. I ryggen två dom klara. Sedan har vi 20-talet meter ner till utvändige Danrin just nu tredje. Sedan och så bra. Danrin som går in i nyckelpälle alltjämt knuckla till 7 Odin Oko. Ledande 1 Moa säga mera. Hon har trådat 500 meter och gör det på tiden 33,9. I ryggen 2 dom klara. Långt ner till Lotta Andrin som är tredje, fem ligan Florin fjärde. Femte, sex, lyckepälle mitt ner, tre och så bra, sju Odin Oko. Lennart Andersons minneslopp mindre än 1300 meter till mål. Då kvinnor var för med Mats Pettersson främst. Ett Moa säga mera. För sin del klarat 1000 meter i den 31,0. I ryggen två dom klara. Tre förändringar till Lotta Amorin. Efter fem ligan som ringer ut på slutrundan. Ett Moas heja med. I ryggen två dom klara. Galopp längre ner för sex lyckepälle. Amorin följer som tredje, fem ringar som går in, han är fjärde. Sju och femte. Där ute på långsidan är nu 700 meter till mål. Främst ett Moas heja med, där bakom två dom klara. Bakom dom klara, Amorin lite mer fem ringar som går in. 1500 kilometer tiden 30,5. Första fem på slutrundan 28,5. Ett Moas heja mera. Andra två dom klara. Som nu är i andra spår. Ett Moas heja mera. Här kommer två dom klara. Lägger press på ledande. Ett Moas heja mera ur svängen. Övertag för två dom klara som har tagit över ungefär ett här vid upploppets början. Moas heja mera några längder bakom. Två dom klara tillsammans med tränare och körsvän Ola Hansén. Dom klara. Unstoppable. Hey!
Resultat lopp 6. Lopp 6, Lennart Arvidssons minst. Seger till 2, då Klara på scen. 2, 1, Moa Säga Mera. Och 3, 8, Rinsvallet 2, 1 och 8. 29,1 seger till Bilen kommandinsbolag Södra Näger. Birgitta Ekström Rosén 10. Den är uppfödare till Polklar, färgade efter Klack, Jo och Skogsbos. Och Gävles Olands Hjälpen är både tränare och körsvärd. Årets seger av Lennart Arvidssons minneslopp, det är ju han som vann det för första gången, nämligen Olle Alsén, som är först faktiskt att vara en dubbel i det här loppet. Tack så mycket. Jag tror faktiskt att jag var 2-21 också, så det passar mig inte här bra loppet. Det går bra det. Ja, det ska bara vara med dem kanske. Det är så pass. Men jag var jämfört för första gången du fick vinna, då var det med en uppbyggning, då tog du på en tillägg. Det var ju direkt klart. Ja, det är två helt olika hästar. Kanske hade varit en perfekt match mellan de två. Han var spelhård och den här är supersnabb. Vad kan vi berätta om loppet? Det var ju lite körning om ledningen. Du fick ju inte denna, men du kanske inte är så ledsen ändå. Nej, han ville faktiskt köra rött. Det var väldigt tacksamt att få sitta där sen. Hon har haft lite problem när hon hamnade först. Lite orolig behöver även den ska gå igenom bra. Kan du berätta lite grann vad det handlar om för häst? Det är ju det som tog sin andra seger här nu efter att starten. Nu står det med två raka. Ja, hon kom till början på maj och var väldigt kvick och en var skön att få. Sen startade här och körde lite för tidigt. Där lärde man att man måste sitta i rygg så länge som möjligt. Men hon är otroligt kvick för att vara kall. Hon kan springa ner 20 fart redan nu med en kort tid. Stabiliteten, hur ser det ut den? Ja, vi hoppas att den kommer. Ja, det kommer inte att gå hela vägen där. Utan vi säger stort grattis och sen får du njuta av ännu en krans från den här loppen. Ja, tack så mycket. Olle Alsén alltså som segrar med egen tränare Don Klara. Olle Alsén som också får skriva lite autografer även han när han segrar Lennart Arvidssons minneslopp. Believe in woman, my oh my. I believe in loving, my oh my. Don't a woman need a man? Try and catch one if you can. I believe in woman, my oh my. We all need someone. My own mind.